Det här är Ledermasters Textile Stainway. Det är en fläktpåtagare för rödvin, te och kaffe. Om olyckan skulle vara framme och du råkar spilla lite vin i din soffa, så tar du Stainway och pumpar ut ett skum. Du kan använda en svamp och badda lite lätt. Och skulle fläckarna ändå vara kvar, då gör du det en gång till. Pumpa ut skummet och låt det ligga. Vid behov så kan du även rengöra hela klädseln efteråt med textilcleaner.